Ja, det är så här att när vi jobbar inne på vintrarna då har vi en del fynd att ta hand om. Här är exempel på det till exempel. Lådor med keramik och så vidare. Men sen hittar vi ofta brända ben också. Och här har vi ett ställe, det var i Styresholm. Då var det så mycket smått. Om ni ser min hand så ser ni hur litet det är här. Så det gick liksom inte att sålla ut i fält. Så då tog vi med oss det in. Och sen har jag och min kollega suttit hela vintern här och sorterat ut de här brända benen. För det är väldigt mycket små fiskkotor. Och sen är det en del sintrat material också. Och det betyder material som är väldigt hårt bränt. Så att det har blivit som förglasat. Det har vi här. Väldigt, det väger ingenting. Det finns i olika storlekar. Och här har vi brända ben. Det är djurben. Och vi har en del. Jag ska se om vi kan hitta någon fin liten fiskkota här så ni får se. Här har vi en. Ja, det var inte lätt att få tag i den. Vi ser om den går att se. Där. Den är alldeles rund. Massor med sådana här små är det. Och vi har inte fått tag på. Hittat så små på Styresholm innan så att nu vill vi ju sortera ut alla dem ur det här eländet. Nu har vi suttit så här hela vintern i princip. Känns det som. Kanske inte. Och så får man sortera ut då. Och spara benen. Och så får man slänga det sintrade i den andra där. Här har vi en ask med lite olika saker som vi har hittat här i. Det är lite blandat. Det är ju mest ben men sen så är det lite metall också. Här är någon liten grej. En liten knappaktigt. Och väldigt små fina ben. Lite näver ligger där. En bit glas. Så. Så att det här ska vi skicka på analysen när allt det här äntligen är färdigsorterat. Och så får vi se vad osteologen, alltså benexperten, säger om det sen då.